Välkommen till Källinby, jag heter Elisabeth och välkommen in i växthuset i maj. Vilket innebär att det är totalt kaos i växthuset. Men jag tänkte att vi ska titta igenom vad jag har här inne just nu i maj. Så häng på! Vi kan faktiskt börja utanför växthuset. Där jag har... Dels har jag ställt ut mina vintersticklingar. Som har stått i växthuset. Därför att det var bladlöss på vinbären. Så de får stå utomhus numera. Men vi har vita vinbär, vi har svarta vinbär, vi har en bråkbladig fleder, Madonna. Och vi har mullbären. Mullbären ser inte riktigt ut att ha tagit sig helt okej. De är svåra att få ta sig. Så eventuellt ska jag testa och köra luftavläggare istället. Lite senare här på säsongen. Sen står det också lite inköpta plantor. Som inte har kommit i backen än. Vi har flytta på gamla krukor, 2 hasselbuskar. Barcelona och Webb's Price. Som jag köpte på trädgårdsmässan i år. Sen har vi 2 minikiwisar. En hane och en hona. Oskar köpte jag på trädgårdsmässan för att ha som hane till min, ska vi se vad den heter, Vittakolla. Som jag köpte förra året som jag fortfarande inte har lyckats få ner i backen. Den står fortfarande för i kruka. Se om vi kan hitta någon plats för dem att bo. Jag har ju velat haft minikiwisar, jag vet inte hur många år jag köper. Och sen så kan jag inte få ner dem i backen. Och så dör de i krukorna efterhand. Men vi ska se. Jag hoppas att jag kan få ner dem här i backen så småningom. Och så in i växthuset då. Vi har en hög med pinnar. Den högen med pinnar har jag haft läggande här sen i vintras. Tanken var att jag skulle göra något växtstöd av det. De ligger mest i vägen och jag snubblar över dem hela tiden och trampar sönder dem efterhand. Hoppet lever om att jag ska kunna få till något litet växtstöd av dem, så därför ligger de fortfarande kvar. Annars har vi snackpaprikorna i krukorna som står här under lite tillfälligt. Och jag brukar odla dem i de här krukorna. Och det är paprikor jättefint på gång. Uppe på bordet under fiberduken så har jag mina sådder. Senaste sådderna här var bönor som ska ut. Här under har vi sockermajs som har börjat titta upp. Och squash har vi där också. Och någon gurka. Också har börjat titta upp lite grann ser det ut som. Jajamensan. Sen har jag mitt lilla plastskynke här. Som jag använder när jag vill flytta ut plantor som har stått inomhus. Så de får avhärdas lite. Och här under har vi växthusgurkorna. Och vi har meloner och basilika som har stått här några dagar nu och akklimatiserat sig. De ska planteras ut i sina pallkragar här snart. Sen har jag också min konjakkalla. Som jag inte vet om det är något liv i. Den borde ha tittat upp nu tycker jag. Men ja. Jag förvarar den inomhus nämligen. Jag kan liksom inte se någonting. Ingen knöl alls. Jag hade 2 knölar förra året.
Ja, jag har inte vågat gräva så mycket djupare ännu. Den får stå här under plasten och mest för att det är en vattenpöl där som den kan dricka från. Tomaterna planterade jag ner i bänkarna här för 2 veckor sedan. Är det nu? De har fått snöre. Och har börjat sträcka upp sig och växa till sig lite. Vi har Canestrino i första här. Och var det Black Cherry? Eller var det Orange Bouquet? Det var Black Cherry här. Den här stackars taniga saken. Sen är det Amish Paste i 3 stycken pallkragar. Och allra längst ner har vi Berner Rose. Och 4 taniga stackars matinor. Ser alltid förskräckligt fula ut. Men de är snälla och ger tidigt. Och här har vi Orange Bouquet. De ser kraftiga och fina ut i alla fall. På golvet. Dels har vi Afrikas blå lilja. Den här ska flytta ut så småningom. Jag brukar starta den in i växthuset och så kommer den igång ordentligt så brukar den blomma lite tidigare tycker jag. Så den står här lite på tillväxt innan den ska flytta ut till trädäcket i poolen. Sen har vi fikon. Det här är mitt största fikon. Den skulle behöva beskäras. Den är typ 3 meter hög. Lite fikon på gång här i alla fall. Sen har vi pelargoner som jag har fått i gåva. Som ska planteras ut så småningom. Vi har krusbär, gula krusbär. Det här är, jag tog vintersticklingar förra året. Som har vuxit till sig. Jag har 3 till som står här. Som skulle behöva planteras ut. Det här är en granatäpple. Den har inte slått ut ännu, de brukar slå ut sent. Så den är jag inte så jätteorolig över. Däremot är jag betydligt mer orolig över det här. Som är /var mitt lagerbladsträd. Som var jättefint förra året. Som jag missade att vattna i vinter när det står i lagret. Så den torkar ihop helt. Jag har klippt bort allt torrt. Så får vi se om den bryter nytt eller inte. Jag är lite orolig för den. Lite ledsen. För den var verkligen jättefin förra året. Och jag har haft den i flera år också. Så ja, vi får se. Fyra stycken tomatplantor som jag inte fick plats med att plantera ner. Som jag hade sått lite för mycket. Jag har ju svårt att slänga växter så jag har planterat om dem i lite större krukor. Och tänker nog plantera ut dem så småningom. Och det är 2 Berner Rose, en Black Cherry och en Orange Bouquet. Så 2 lite mindre tomater och 2 vanliga. Det här är min lilla pawpaw-planta som jag köpte förra året. Som jag haft i... Den kom i ett mindre kruka, jag planterat om den större kruka och den har övervintrat i växtlagret så hyfsat frostfritt. Den kommer få fortsätta att bo i kruka, jag kommer bara plantera upp den i större kruka och sen får den stå här i växthuset och växa. Får vi se. Lite spännande, det här ska ju vara en självfertil sort också så det behöver ingen kompis. En liten sparrisplanta, jag fick sparrisfrön och sådde. Det var en som grodde av mina sparrisfrön. Så den har också stått i kruk och övervintrat och ska planteras ut. Vi har några små broccoliplantor som står och växer på som inte har blivit utplanterade ännu. Annars har jag planterat ut alla kolväxter redan. Sen kommer vi över på sommarblommorna.
Dels har vi buskkrasse Alaska, som växer på jättefint. Det är en mix. Men just att den har så här bråkiga blad tycker jag är jättefint. Och våran vaxblomma. Jag gillar de här daggiga grönvaxiga bladen. De här 2 små potatisar som jag hade tänkt att jag skulle förodla. Jag har inte gjort så mycket med dem. Jag kanske borde ha stoppat ner dem i lite större krukor, men det har jag inte gjort. Sen är det tagetes, sammetstagetes, linetagetes och kryddtagetes. Vi har potatis som ligger på förgråning. Det är Asterix här bak som ser ut att vara bra på gång med skott. Och sen har vi Connect som inte har hunnit riktigt lika långt, och de är ganska så stora potatisar, så de här kommer jag nog att vilja dela på. Vi planterar ut dem. Connect är en lite mjöligare sort och Asterix är lite fastare. Den bädden är tom. Där ska melonerna och basilikan planteras om någon dag bara. Sen har vi tomater. Här är tomater som ska planteras ut. Det är en busktomat. Turboreaktiv ny. Som bara blir en 50-60 cm hög, men ger massa stora fina tomater tidigt framförallt. Så den är en perfekt utomhustomat. Sen är det mer fikon. Jag gillar att plantera eller odla fikon. Och den här tror jag inte hade några på gång. Här har vi lite. Där har vi ett fikon och här har vi flera stycken på gång. Den här bädden är inte planterad ännu, så den står en massa backar på. Här ska det bli gurka så småningom. Men just nu är det fullt med leongapsplantor i backen som står ovanpå. Och på golvet har vi ett brätte med ärtor och ringblomma. En ringblomma som har kommit upp där i alla fall. Och ärtorna har börjat några stycken titta upp. Sista 2 backarna som står på golvet. Mer lejongap. Sen har vi jätteeternell och en hel drös med kamomillplantor. Och här borta har vi blodamarant, zinnia, ännu mera tagetes och vaxblomma. Och längst in i hörnet i växthuset så har jag flera fikon som har börjat växa på sig. Riktigt fint på många fikon. Jag hade ett väldigt fint fikonår förra året. Men jag ser att de som gav mycket fikon förra året är tå på dem. De har inte alls satt lika mycket breda fikon i år. Det var en kort liten uppdatering av vad som händer här i kaoset i växthuset nu i maj. Jag kommer väl lägga ut lite fler videor, kanske en gång i månaden eller så, hur det fortskrider både här i växthuset och ute i grönsakslandet. Men tack för att ni ville hänga med i den här lilla videon, så syns vi nästa. Hej så länge!